Liten Christer så samlade jag såna här små samlarbilder på astronauterna i Apollo-projektet. Det var precis som med fotbollsspelare man kunde samla. Och då minns jag att nästan alla astronauter var stridspiloter. Du är ju inte alls det. Du är civilingenjör och docent vid Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm och har en väldigt lång utbildning bakom dig. De kunskaperna, ingenjör och sådär, är det därför du är uttagen? Har du nytta av detta i det arbetet där uppe i rymden? Ja, det har man. Det är väldigt mycket tekniska saker här. Och att man då har lärt sig hur teknik fungerar och förstår det, så går det ju snabbare att sätta sig in i alla apparatur och saker som vi behöver använda här. Och sen så har det väl för mig också varit då, så att säga, vägen in till att få chansen att bli astronaut. Börja som ingenjör och teknisk fysik på teknisk och sen partikelfysik på Stockholms universitet och jobbade som på CERN. Och jag tror det är liksom den meritlistan som kanske gjorde att jag fick chansen att bli astronaut. Jag har förstått att du har själv konstruerat och uppfunnit något som en partikelmätare. Jag vet knappt själv vad det är för något, men det låter avancerat. Men jag förstår att du har med dig den där uppe i rymden. Vad använder man den till? Jag är jätteglad för den frågan, så jag får chans att demonstrera. Den har två stycken plastbitar nästan, som ger en elektrisk ljussignal, som elektrisk signal när det går en partikel genom den. Och då har vi kopplat upp det här så att när det går en partikel genom den så blinkar lampor. Svårt att se antagligen, men det är en lampa som blinkar mycket, det är en partikel åt gången. Och när det kommer 10 så blinkar den med 10 där, så 100 000. Och man kan också kräva att partikeln ska gå genom bägge två på en gång. Så här, och de blinkar lite långsammare, för då är det bara partiklar som går igenom den här riktningen. De ger en signal. Och den här då kan jag använda för att titta på, förstå lite grann hur mycket partiklar det är på olika ställen i banan runt jorden, när jag vet var jag är. Och jag kan titta vilken riktning partiklarna kommer från. Och i princip kan man också göra lite diskriminering på vilken typ av partikel det är. Men mest är det här då för att visa för skolelever var strålning är och att det finns strålning i rymden. Det finns likadana sådana här som har byggt, som åkte runt med en doktorand jag ibland, som åkte runt ner och visat i skolan. Att det finns lite strålning på jorden också, men här finns mycket mer. Den här håller jag på att spela in nu, kvällarna, när den här blinkar, och samtidigt som vi visar en karta var vi är någonstans. Tack Christer och tack Frank för alla svar. Vi har 1000 frågor kvar. Vi har, de här damerna och herrarna som sitter här har inte alls fått ställa alla sina frågor som de vill till er. Och inte jag heller. Så vi hoppas att vi får återkomma. Kanske får vi inte göra det upp i rymden. Men vi hoppas förstås att du kommer tillbaka till oss, till Godmorgon Sverige, när du landar igen. Möjligen kan jag få ställa en sista jättekort fråga. Var det skillnad nu mot förra gången för 3 år sedan? Ja, det var det. Jag visste ju mera vad det var. Jag tyckte riktigt snabbare att anpassa sig. Så att det var lättare. Det var det. Och den där sista saken. Frank saknade lite belgisk mat. Då. Men jag har lite svensk godis här åt dem. This is Swedish candy for you if you don't have Belgian food. Det är svenska bilar i form av rymdskyttlar. Tack så jättemycket Frank och Christer. Vilken sekund som helst så bryts den här fantastiska länken till er uppe i rymden. Vi säger tack och hej härifrån från jorden, från Sverige, från Godmorgon Sverige, och hälsar er välkomna tillbaks till jorden inom kort. Hej då!
Ja, det var väl fantastiskt att få med om det här. Ja, fascinerande. Ja, ja. Är pojkdrömmen uppfylld? Ja, den kanske har själv för vad det, men det är väl för sent att ge sig in på det. Ja, man vet inte. Vi har Malena fick. Det var så spännande. Ja, tankarna, var det var tankarna. Nu när man är i Afrika, de var i Amerika när vi började. Ja, hon är med i Afrika. Och så coola, så det var lite rymdbilar i form av små farkoster. Om nu Christer kommer tillbaka till oss här så lovar jag att ni ska få komma hit så ska ni få ställa lite fler frågor. Jag förstår att ni är ledsna. Att ni inte fick ställa Vi sa till min son att jag skulle fråga om det är sant att man kan suga sig ut när man går på toaletten. Men det glömde jag fråga. Ja, du får spara det. Tack så mycket alla tre för att ni kom. Nu är klockan 20:08 och vi ska ha en lite försenad rapportsändning.